Hej, idag har jag tänkt att bli en video att jag drar upp en lapp och sen gör jag det som står på lappen. Så vi drar första lappen här. Det står lära trolla. Då ska jag lära er ett tryck om det står så. Ser ni då pekfingret om man böjer lite. Så kan man faktiskt dra bort det. Woo! Sen är det borta, ihop, borta, ihop, borta. Och då ska jag också berätta hur man gör. För det står i lära trolla. Men första handen. Och vi ska pekfingret så. Sen med den andra handen viker ni den delen. Bara så det ser ut så. Och sen tar ni ett finger. Sen sätter ni den här tummen där på här med andra fingrarna. Sen drar ni. Då ser det ut som att det liksom åker av. Sen kan ni göra det här avslutandet. Det är bara att dra upp tummen och sen göra så. Om man gör det snabbt så ser det ut som att man tar på sig ena. Ja. Vi står på nästa lapp. Så. Och här står det tipsa om en video. Vissa har säkert redan sett den, jag tror det. Story Pokémon of I just want to be cool. Jag tror folk redan har sett den. Så vi drar vidare. Kommer tipsvideo igen. Fast det här blir ingen video nu. Det finns typ så här. Det finns något som heter under 100-ringen. Man ska göra lite saker som kostar under 100 kronor. Det är liksom en liten serie. Och den här videon tror jag inte kommer bli så lång. På den här står det. Ja, det står då välj. Så då ska jag välja en sak. Jag väljer att avsluta videon. Hej då! Jag skämtar. Jag vill faktiskt visa en sak som jag har gjort. Det är det här. Pokémon-bollar. De här Pokémon-bollarna. Och jag har gjort helt själv. Det är inte pingisbollar. Den här är på djuret. Inga pingisbollar. Jag vet inte riktigt vad det heter. Men i alla fall vita bollar. Sen har jag målat som en Pokémon-boll. Och sen har jag då målat rött som en Pokémon-boll är. Jag ville visa det, men jag fattar inte varför jag ville visa det. Jag bara tänkte att det kanske har varit något lite roligt. Men det kanske inte var så roligt. Den här lappen, den är sämst. För välj är jättedålig. Man ska inte välja så. Det ska inte stå välj på en lapp. Det ska stå något annat. Nu vet jag en video som man kan gick på välj. Någon gång, jag lovar, ska jag skrämma skiten ur någon. Jag ska i alla fall skrämma den. Så den pissar på sig. Nu väljer jag faktiskt att avsluta videon. Hejdå!